God morgon och välkomna till en ny vlogg och till min kanal. Idag är det måndag och vi ska åka till London idag. Och jag tänkte att ni får följa med. Victor är ledig 2 dagar, vilket liksom aldrig någonsin händer. Kanske en gång varannat år typ. Så vi bara, vi måste ha lite miljöombyte. Vart ska vi? Vi åker till London. Så att hela familjen åker. Vi åker om typ en timme. Så att vår skjuts kommer om ett tag. Och ja, nu håller jag på och packar. Kameraladdare, sneakers. Vi ska inte vara borta så, alltså vi ska ju bara vara borta i, ja, alltså till imorgon. Så att det krävs ju inte mycket packning. Så det är planen. Det är liksom våren och sommaren har kommit hit. Igår, ah, okej. Okay. Jag kommer. Ah, var var jag? Det är varmt. Just nu är vi i crew och vi är på tåg. Vi är helt typ ensamma på tåget. Och nu ska vi strax åka mot London, Houston. Lion. Och ja, solen lyser. Mysigt. Hippo. Chloe var helt exalterad över att åka tåg för första gången som man liksom minns. Ball. Älskar det. Vad många du har med dig, Chloe. Ball. Oj. Nu åker vi. Så vår plan är väl inte egentligen att göra så mycket. Bara strosa runt. Gå till någon park. Äta glass. Njuta av solen och livet. Jag har faktiskt en... innan till Louis kom så... Victor hade lite mer ledigt då. Så då åkte vi såhär, vi kunde åka några dagar till Barcelona, några dagar till London. Och det var så så nice. Så det känns så mysigt att kunna åka iväg lite nu med. Och med till Louis. Jag ser typ mest fram emot att komma till hotellrummet typ 5 i eftermiddag, sätta på sig morgonrock och så stanna där. Innan hade vi ju, hade man ju stått på sig klackskor och gått ut till middag, och det är ju en skärm med det med. Men det ska bli så mysigt att bara äta room service och bada och vara på rummet. Jo. Nej men ändå. Och vi har faktiskt en jätterolig story från London. Vad säger elefanten? När vi förlovade oss så var vi på Maldiverna i typ 10 dagar eller en vecka. Och i julklapp då hade jag fått att jag och Victor skulle på Adele i London. Så att tajmingen blev att vi åkte från Maldiverna till Arlanda, sov en natt på Arlanda och sen åkte vi till London. Och vi var ju så jetlagd och trötta. Och då så hade vi bokat så det billigaste hotellet vi hittade i London. För att vi var så här, vi kommer nog inte vara på rummet, vi ska bara vara där i 2 dagar. Och nu har vi lagt massa pengar på Maldiverna. Så vi liksom, så vi hittade något såhär Holiday Inn. Något sånt singelrum. Och det var ju det, det sjukaste jag, alltså jag har aldrig bott på något. Alltså det var en ny nivå. Vi går dit. Och det roliga då också, vi åkte, eller Sanna och John också i London samtidigt. Och de hade checkat in på såhär Shangri-La som är såhär lyx hotell. Så de hade as nice och vi bodde på Holiday Inn. Och det var liksom, när det luktar mögel, det är så äckligt, det var typ inte, alltså lakanen var typ inte, ingen hade bytt lakanen hit och dit. Men vi lämnar grejerna och bara, men det här blir bra. Sen är vi så jättelägda och trötta, så vi är typ bara på rummet, vi orkar inte ta oss ut. Utan, vi liksom är bara på rummet. Sen på kvällen orkar vi till slut ta oss ut, så vi går ut och käkar middag och dricker lite drinkar och festar till det. Och kommer tillbaka till rummet ganska så här fulla. Och ska gå och lägga oss. Och klockan är kanske 3 på natten och sånt där. Och jag lägger mig mot kudden och känner så här, gud det är nog typ blött på kudden. Men jag tänker att jag är nog bara för full. Och så ligger vi där och så har däckat. Och sen börjar jag känna lite droppar i pannan. Och då tittar jag upp och då läcker det på hela, alltså hela taket. Det är liksom vattenfyllt. Och jag bara, nej nu är jag så här skitpackad, ligger så här naken och det är dyngsurt i sängen. Och jag bara försöker, jag försöker väcka Victor på Victor. Det läcker, det är liksom översvämning. Jag går ner till lobbyn, ingen är där. För det här, det är inte så att de har så här 24/7. Man tror ju det på hotell, men alltså det tog 20 minuter för mig att hitta någon som jobbar på hotellet. Det var helt sjukt. Och så fick vi byta rum till något annat äckligt rum. Men det är i alla fall alltså världens bästa story. För att varje gång vi ska till London nu så skriver vi det. Sen när vi bytte rum och kom upp så hade vi utsikt mot Varsha. Jag bara,
morgonen efter så drog vi upp gardinerna. Och då var liksom mitt emot varandra också någon sån här lyxhotell. Alltså någon riktigt så här fint. Och man såg ju de gästerna gick runt i vita morgonrockar och åt hotellfrukost på rummet. Och vi stod där, ni vet, med så här röd-orangea gardiner med heltäckningsmatta matta från 70-talet. Det var så, så skarrigt. Väldigt, väldigt kul. Och typ mest komiska är att vi i Maldiverna veckan innan på så här världens lyxfinaste hotell. Och då ska vi spara in lite cash. Så att då bokar vi två nätter till 500 kronor i London. Ah, never forget. Så ikväll ska vi inte bo på Holiday Inn. Vi unnade oss lite bättre den här gången. Så det var en väldigt rolig story. Det är elefant, det är hippo. Uppdatering. Så jag satt precis och kollade på den här skärmen som finns där det står alla stopp. Och vi inser att vi har tagit fel tåg. Jag vet inte alltså hur det går till, hur det kan hända. Men vi gick av vårt andra tåg och då stod det så här London Houston. Och vi tänkte väl, jag tänkte inte att det gick fler tåg då. Typ samtidigt från samma perrong eller samma. Så här satt jag och tittade och tänkte, jaha, det var väldigt många stopp. Och egentligen skulle vi vara framme i London 11, men nu blir det 11.52. Och nu tänker ni, det är väl ingen katastrof. Men 50 minuter extra med en tvååring på ett tåg kan, ja, vi får se. Lite timing med lunch och sådär. Och det känns lite trist att förlora en timme. Men nu är det som där. Inte irriterande faktiskt. Men ja. Jag funderar på det. När var det? Var det när vi åkte till Maldiverna? När det var, när vi också på typ missa. Victor, kommer du ihåg med rulltrappan? Vi har satt nu och funderade på, man är lite irriterad nu över att vi skulle ha varit framme om snart, men vi har en timme kvar. Men så funderar jag på om man har gjort så här förut någon gång. Och då, jag tror ändå jag har haft ganska tur typ med resande och så. Men när vi åkte till Maldiverna så mellanlandade vi i Doha. Var vi sena eller förstod? Hur var det nu igen? Jo, vi var ju sena va? Så vi var tvungna att skynda oss jättemycket till det här planet. Och det var en ganska stor flygplats. Men nu måste jag minnas rätt. Hur var det? Så då var det så mycket folk, det var så här långa köer och vi hade skitbråttom. Så då kommer vi till en ganska stor så här rulltrappa ner och en ganska stor trappa ner. Och det här, när jag avskarvade, för jag sprang ner. Och du förstod inte. Så du typ sprang ner och så frågade vakten vart du skulle. Jag sprang upp och så måste jag rulltrappan och han vakten står bara nedanför och bara. Jo, så vi var jättestressade. Och så är det som en lång trappa och en rulltrappa liksom bredvid. Så jag springer ner för trappan och Victor med. Och Victor frågar en säkerhetsvakt som står där och bara, var ska vi? Vi är jättestressade. Och det här är kul för att det här gör aldrig Victor. Det här hade kunnat varit jag, för jag gör så här muppiga saker och liksom. Så jag springer ner, Victor springer ner och Victor frågar den vakten så här, var ska vi? Och då pekar liksom vakten, men ni ska hit liksom. Och Victor får typ hjärnsläpp och det är det som är så kul. Victor är så stressad. Så jag står kvar och ser hur Victor springer upp för trappan. Och sen tar han samma rulltrappa, alltså sen tar han rulltrappan ner. Så att i din hjärna var det som att du skulle hamna någonstans. Så att jag ser hur Victor springer upp och sen tar rulltrappan ner. Och kommer ner liksom jämte vakten igen. Och vakten står så här. Hej! Och vakten står och tittar på Victor som att vad är. Jag vet inte om man förstår hur kul det här var. För att det är ju så att det var du.
Det var så jävla kul. Hur fan vad jag skrattade. Förstår ni? Förstår fakten. När du springer ner och bara, ursäkta, vart ska jag någonstans? Och han bara, om du ska dit. Och så säger han, du springer upp på trappan. Och sen när du åker ner på rulltrappan. Och han står kvar liksom bara. Aj, jag dör. Så jävla kul. Nu är det i alla fall bara en timme och typ en kvart kvar. Nu är vi snart framme. Nu är vi framme i London. Klockan är 11.44. Och ja, vi ska åka till hotellet och lämna väskorna. Och sen får vi se, vi har några planer, men inga storplaner. Så vi får se. Vi tar dagen som den kommer. Nu är klockan 12 istället för 11, men så prio blir väl att hitta någon slags lunch. Så fint hotell. Alltså wow. Nu har vi checkat in på hotellet. Och wow. Vi var typ uppgraderade. För att det här bokade inte vi. Och tydligen brukar Victor bo här med laget ibland. Alltså han visste inte ens om det. Så att, ja. Men så fint. Och det var så bra att det var två rum. För då kan inte Louis få sova utan att vi stör honom. Det bästa jag vet är badrum på hotell. Alltså det är så fint. Hallå, hallå. Fick du en hund? Nej. Wow. Ska vi sova här? Oj vad gosigt. Åh. Så tydligen det vi har hört av våra kompisar i London är att man måste boka. För alla restauranger är ju bara öppna ute. Och allt är helt jättefullt. Men de hade tagit ut utserveringen här på vårt hotell. Så med lite tur så fixar de ett bord till oss nu. Så vi kan äta lunch direkt. Det kan vara nice att ha det gjort så att ingen blir på dåligt humör. Kom här. Men så mysigt. Alltså jag är så glad att få göra det här. Gud vad mysigt. Vi behövde komma bort lite. Och här är någon slags typ garderob. Här kan jag sitta och sminka mig. Hallå. Mys. Mm. Det är ju saltgurka på den. Ja. Så nu ska jag äta och se. Klockan är 2:45. Och vi sitter på en bänk. Här. I solen. Vi åkte till Louis sover, så efter lunch åkte vi till Harrods, men Victor kom tillbaka, så vi fick gå ut. Fast det gjorde ingenting, för nu har vi suttit på den här bänken typ 40 minuter och det är asnice. Jag gick och köpte lite vatten och Fanta, så jag tror vi kör lite popping imorgon istället. Och så myser vi i solen. Louis lär mig vakna snart, så ska jag äta glass, kanske gå till någon park. Tycker inte. Det här är det bästa. Så här är jag jämt mig när jag åker någonstans. Jag vill bara ta det som det kommer. Inte ha en massa måste. Så här sitter vi. Oj, det är Louis. Well, this one here. What's that? Is it a cup or how do you call it? Yeah, so two of those. Vi har köpt glass och nu är på väg och ska åka till en liten park. Och nej, du får inte vara med. Du får inte vara med min blogg. Klockan är typ 5, men solen lyser och vi bara njuter av dagen. Har haft en fantastisk dag, eller hur Victor? Nu är vi i Hyde Park och vi har ätit glass, kollat på fåglar. Nu spelar vi lite fotboll. Alltså jag hade velat bo i London. Förstå, vad underbart. Det var alltså det här. Här bodde vi inte. Vi bodde här. Vi har alltså konstaterat att de bygger om nu. Så här låg Holiday Inn. Och vi kollade in på de som bodde på Ritz. ja. Minnen ändå.
Vi är på väg tillbaka till hotellet, klockan är 6. Och ja, solen är fortfarande ute. Det har varit en lång men fantastisk dag. Det är så fint överallt. Det är så fint här. Chichetti måste jag tipsa om en restaurang i England. Det finns även i Manchester. Det är en italiensk restaurang med små rätter, alltså små italienska rätter, och det är så gott. Så man behöver inte bestämma att ska jag ha en carbonara, eller ska jag ha pizza, eller ska jag ha bolognese. Nej, man kan ta in allt, för att det är så små rätter så att det blir som tapas. Tips, tips, tips. Jag vet dock inte hur den är i London, men den i Manchester är väldigt bra. På hotellet igen, och jag till Louis, vi ska bada. Jag håller på att hitta morgonrock. Jag har inte med mig några andra liksom yrkeskläder eller något. För jag tänkte att jag ska bara gå runt i min morgonrock. Och ja, gud. Oj, här fanns det, man kunde välja mellan typ linne och en sån där, 100% en sån. Så nu ska jag till Louis bada. Sen ska vi kolla lite vad det finns för room service. Det luktar bajs i hela rummet. Ja. Vi har badat med Bibi och Babbo allihopa. Och nu kollar vi room service menyn. De sitter här. Och kanske ska kolla på lite Dumbo. Och det fanns massa gott. Allt ifrån alltså chicken tikka masala, pasta, club sandwich. Har vi bussat där? Soppa, nej. Han har en. Okej, vilken ska vi se då? Och sen ska vi bara mysa. Jag måste smörja in mig, känner jag. Nu har jag precis beställt room service. Det blev tikka masala, club sandwich, pasta bolognese, en extra fries. Och till Teddan blev det barnpasta med tomatsås. Och vi försökte boka massage. De hade så här på rummet massage. Men det började för en onsdag. Och idag är måndag, så det var lite synd. Men. Alltså jag mår så bra nu, jag vill stoppa tiden. Grabbarna är ute och kollar på Disney. Jag ska ta mig något att dricka. Och snart kommer maten. Och bara, allt är bara underbart. Jo, jag måste bara berätta dagens roligaste i alla fall. Så en god vän till oss, som också jobbar med Victor, brukar hjälpa oss när vi behöver chaufför eller vi behöver någon slags tjänst. För han känner väldigt många och hjälper oss med det. Så han skulle fixa en chaufför till oss, för att det tycker vi är praktiskt att ha en bil med bilbarnstol med våra saker och hit och dit. Så han skulle hjälpa oss med det. Den här chauffören hämtar oss på våra tågstationen, inga konstigheter, vi åker till hotellet. Och sen går vi och checkar in våra väskor. Och då märker vi att den här mannen liksom är väldigt nära oss hela tiden. Och ja, bara nära. Och så ska vi gå och äta lunch, och då är han så här: okej, men för då ska jag äta lunch precis där vi har checkat in typ. Så han är såhär, men jag står där vid bilen så att ni vet det. Och ja, bara. Varpå Victor inser att då är alltså vår kompis inte bara hyrt en chaufför utan en livvakt till oss. Så hela dagen har vi haft en livvakt med 4 meters avstånd. Jag ska lägga in lite några bilder här på våran skugga. Och det här är ju så kul, för vi behöver ju naturligtvis ingen livvakt. Jag vet inte vart han fick det här ifrån, eller om han bara jävlades, eller om, jag vet inte. Ja, vi är svenskar och, eller ja, vi har haft en livvakt idag och imorgon. Han frågar vilken tid han ska komma. Om man inte sover ner i lobbyn och vaktar, så ingen kommer åt oss. Väldigt kul, tycker jag. Också något som typ bara händer oss, liksom. Helt plötsligt har vi en livvakt som följer efter oss, eller? Va? Ja. Nu sitter jag bara och kollar på BBC och bara myser. Det ser inte så mysigt ut, men det är jättemysigt. Lyx, lyx, lyx. Chicken tikka masala. Club sandwich. Tror det är varmt. Nu sover Telloi och vi har ätit klart. Och nu så ska jag ta kväll. Vi ska mysa. Titta på Exit. Och bara, har bra, vi ska snart smyga in till sängen. Bara något somnat in först. Men vi får se om jag fortsätter vloggen imorgon. Eller om vi avslutar vloggen här. Så ni får följa med mig en dag i London. Eller oss. Så vi får se, antingen ses vi imorgon.
Eller så tack för att ni tittar. Och glöm inte att prenumerera, för ni är jättemånga som tittar på min kanal och som inte prenumererar. Så glöm inte det. Och tack för att ni kollar. Nu vaknar Talor.